någon gång tänkt på vad hälsa innebär? Hälsa är ett komplext begrepp som omfattar många olika delar. En vanlig uppfattning är att hälsa har med kost och träning att göra. Det är förvisso sant, men begreppet står för så mycket mer. Vanligtvis delar man upp hälsobegreppet i fyra delar. Först, en psykisk och fysisk del. Därtill har vi den sociala påverkan och den existentiella. Alla dessa delar påverkar oss dagligen och utgör grunden till hur vi mår. Vi kan alltså konstatera att hälsa är komplext. Jag tror den är sämre, för idag äter vi mer skräpmat och vi sitter mer framför tv-dator och vi festar och dricker mycket mer och rör inte på oss. Ingen aning faktiskt. Jag tror den är lite bättre, men jag undrar om det är mer som har börjat röka eller snusa och sånt, det vet jag inte. Man kan fortfarande ha bra hälsa. Nej. Den är mycket sämre idag. Det är mycket skräpmat och alltså... Man rör sig inte på samma sätt, för datorerna och allting har kommit, så man umgås där liksom. Tobak och sånt har kommit väldigt mycket till de yngre nu, som att röka och snusa. Ja, jag tror att det är att de som väl har bra hälsa har bättre hälsa. Och de som väl har sämre och sämre, så jag tror klyftan har blivit större. Och sen finns det ju mobiler och sånt. Och alla bilder och sånt läggs ut på nätet. Och när man lägger ut till exempel en bild man inte vill då på nätet eller en film man inte vill, då blir ju hälsan försämrad, för man sover ju antagligen. Då får man bli orolig och rädd för det. Och... ja. Många har försökt sig på att definiera hälsa. Det finns dock ingen allmängiltig definition. Vi ska göra ett försök och titta på varje del var för sig. Psykisk hälsa. Begreppet innefattar människans mentala balans, motivation, mål och mentala resurser. Fysisk hälsa. Hur kroppen fungerar och mår. Kost och motion och vila är några av dessa faktorer. Social hälsa. Vikten av relationer till vänner, familj och kollegor. Den sista delen är den existentiella hälsan och handlar om synen på sig själv och inställning till livet. Frågor som, vem är jag, vad vill jag och livets mening. Hälsa för mig är idrott och ha bra kondition, mat. Ja. Hälsa för mig är att man mår bra och att man rör på sig och inte äter massa onyttig mat. Alltså det är ju hur man mår i känslan också, om man kanske har ett bra självförtroende eller hur man mår hemma kanske också, liksom ens egen hälsa, ens kropphälsa. Det är inte bara hur man ser ut utanpå och hur man springer och tränar och så. Utan också hur man mår inuti, tror jag. Hälsa för mig är när man har nära personer som familj och vänner som stöttar en. Och älskar så här en och man älskar dem tillbaka. Hälsa för mig är att man inte dricker, röker och tar droger. Att man äter bra och motionerar mycket. Låt oss nu fundera lite kring vad som påverkar vår hälsa. Det första många tänker på är våra levnadsvanor. Det innebär hur vi väljer att äta, träna, dricka eller om vi nyttjar droger. Våra levnadsvanor har en väldigt avgörande betydelse för vår hälsa och är dessutom det som vi själva har stor möjlighet att påverka. En annan del som vi dock inte kan påverka är vårt biologiska arv. Tyvärr är det så att vissa sjukdomar är ärftliga och det är inte så mycket vi kan göra åt detta. En annan viktig del som påverkar hälsan är vilka relationer vi har till andra människor. Människor har ett starkt socialt behov och våra olika relationer påverkar helt klart hur vi mår. Den miljö vi bor, arbetar och lever i har också en stor inverkan på vår hälsa. Det innebär exempelvis att de personer som kontrollerar vår boendemiljö har stor betydelse för hur vår hälsa kan påverkas.
runt lite på stan, kolla vilka som står på torget, vilka som är ute. Ja, det är väl det roligaste man kan göra sådana här kvällar i min ålder, om det inte är speciellt arrangerat. Vad som får mig att må bra, eller ungdomar, det är ju umgänget, vad man gör och så vidare. Jag mår bra och var roligt, så jag är framme på torget och umgås med folk. Vissa mår ju bra utan kanske en flickvän eller pojkvän. Och vissa mår ju bra att liksom, ja, kanske bara sitta inne och spela dator och umgås med kompisar på internet. Att det inte är massa våld och hot på stan. Det vet långt inte jag. Va? Vad är ute? Ja, det är viktigt för mig. Det är utbildning och få jobb och så vidare och lära känna folk. Det är viktigt som man klarar sig. Det viktigaste är liksom, det är att man har liksom ett mål. Liksom att man får lite vilja till saker och ting. Så kanske ungefär skateboardhallen. Det är jävligt kul liksom att de arrangerar lite sånt som man kan köra. Att det finns liksom lite klubbar som fotbollsklubbar och kampsportsklubbar och alltihopa. Så det finns något för någon person. Så man verkligen hittar sig själv i något. En sista del som också påverkar vår hälsa är vår egen inställning. Det är faktiskt så att våra tankar och attityder påverkar hur vi mår. Kan vi bli bättre på att tänka positivt så kan vi också få en bättre hälsa. Ja, jag gör ju sånt som jag tycker är kul för mig. Och följer mina egna vägar och inte så här. Jag litar inte på vem som helst. De som jag litar på, det är sådana personer som har hjälpt mig och ja, som är nära. Äta rätt saker, känna att jag har bra relationer med mamma och pappa. Jag försöker hålla igång konditionen ganska bra. Alltså om man mår bra så är ju hälsan bra. När man tränar och äter bra och mår bra helt enkelt. Vi vet nu lite mer om vad hälsa är och vad som påverkar vår hälsa. Låt oss fundera på hur man kan arbeta med hälsa. Väldigt få av oss har högsta möjliga hälsa. Inte heller har så många största möjliga ohälsa. Utan vi ligger någonstans mellan dessa poler. Om vi nu vill påverka människors hälsa kan vi arbeta utifrån tre frågeställningar. Hur gör vi för att få dem med dålig hälsa friskare? Om vi arbetar utifrån detta tankesätt så har vi ett vårdande perspektiv. Det påminner om sjukvårdens tankesätt. Fokus är på själva ohälsan. Ett annat sätt är att fokusera på det som gör människor sjuka. Detta sätt att arbeta kallas förebyggande. Syftet är här att förhindra att människor blir sjuka. Ett sista sätt att arbeta är främjande. Detta arbetssätt är tvärt emot det förebyggande sättet. Främjande handlar om att fokusera på de saker som leder till god hälsa för att sedan förstärka dessa faktorer. Låt oss ta ett exempel. Vi har en klass med 20 elever varav 2 stycken mår dåligt. Ur ett vårdande perspektiv fokuserar vi på hur dessa ska må bättre. Ur ett förebyggande perspektiv ligger fokus på hur vi kan förhindra att resterande 18 mår dåligt. Ur ett hälsofrämjande perspektiv tar man reda på vilka faktorer som leder till att övriga 18 elever mår bra. I det främjande arbetet fokuserar man alltså inte på sjukdom eller vad som leder till sjukdom, utan vad det är som får oss att må bra eller öka vår hälsa. För att påbörja arbetet har vi frågat en del ungdomar hur de ser på vad som får dem att må bra under sin uppväxt i Lidköping. Vi har även frågat dem hur Lidköping är när det är som bäst. Eftersom främjande arbete handlar om att fokusera på det positiva så har vi utgått från det när vi pratade med ungdomarna. Då är man ute med sina kompisar, Stadsträdgården, det är någon konsert, lyssna på, går och badar. Den är väldigt bra på sommaren för då kan man vara mycket ute på kvällarna och så finns ju mycket att göra, bada. Stranden, så fina badställen och spiken och allt. Liten men ändå mycket folk. Det är roligt uteliv och ja, en bra stad tycker jag. Lidköping, jag gillar Lidköping jättemycket. Det är en trevlig stad, alla känner alla, det är fint. Ja, jag tycker faktiskt det mesta är positivt med Lidköping. Det är bra. Men det är en bra stad att växa upp i eftersom det är ett så här tryggt område. Man känner sig hemma. Det är så lugnt och välkomnande. Typ. Eller jag är liksom växt upp här så det
när man går på stan. Det är alltid folk som hänger fast man inte känner dem och det är väldigt lugnt och härligt. Runt om i kommunen arbetar människor som har stor möjlighet att påverka dessa faktorer. Se denna film som en inspiration och en start i detta arbetet. Att ge ungdomar i Lidköping förutsättningar till bästa möjliga hälsa.